Hej, jag heter Carl Johan. Jag är fritidsledare i Täby kommun. Jag är här idag för att representera vår verksamhet Täby Spelsällskap och vårt Sommarlife. Täby Spelsällskap är en öppen verksamhet för unga som vill syssla med saker som live, rollspel, brädspel, kortspel och dylika saker. Vår verksamhets äldsta och stoltaste tradition är just vårt Sommarlife. En tradition som vi sysslat med i lite över 20 år i kommunal verksamhet. I år så har våra ungdomsarrangörer format livet till en gårdssaga i nordisk folktro fantasy tema. Tomtar och troll ska tillsammans med människor och älver och alla skogens andra väsen gå till ting för att lösa tvistar, knyta vänskapsband och utbyta varor och rykten. Samtidigt så lurar någonting nytt under ytan. Någonting annorlunda som hotar och kullkastar hela deras värld. Om man är mer intresserad och har frågor kring livet, kostnad och vad som ingår och så kan man klicka sig in på Täby kommuns hemsida, antingen raka vägen till TSS eller söka på antingen live eller Täby spelsällskap. Och så kan man förstås även komma fram till mig efter presentationerna och ställa frågor eller bara prata lite. Tack för mig!